Vi ser vad han gör för vikekurvan.
upp mot publikböjen. Om man kan göra bättre ifrån sig i slutet av backen då. Passera publiken mycket tyckt. Tappar vi någon hundra del där. Det är bra. Det är 19 sekunder nu. Hittills. Och på väg upp mot publiken börjar gå mycket snyggt in. Och landar i fint. Tappar in i tiden. Han får bra fart upp i backen också. Och här, mina damer och herrar, röda mantan. Kommer han upp förbi publiken och åker mycket bra. Lite brist kanske. Torrenböjen, håll tunga rätt i munnen, Lennart. Då får han en bra publik. Det här var ingen tid omkring 24-23. Örjan Eriksson som har en bra mellantid med den stora Volvon. Är på väg upp mot publikenböjen. Hålla emot Lennart som hade 56. Det är en tredje, fjärde placering så här långt där. På väg upp mot publiken. Ganska svår idag publiken börjar som det verkar. Gångbar tid. Tommy Ström alltså på väg förbi Torén och kommer upp mot publiken börjar. Bra kurva också, mycket jämn och fin förbi publiken. Tommy Ström är ju normalt kartläsare på det. Det gör han bra med den här gröna Volvon på passera Torén börjar mycket snyggt. På väg upp då mot publiken börjar. De är på väg upp för backen och då har de passerat Torén här nere och är på väg upp mot publikböjen då. Lite väl försiktigt kanske för att få någon topp där. Då är man bara halvsekunden efter Lennart Olofsson. B52, här har vi en kanontid på gång. Fredrik Flamin alltså. På väg upp förbi publiken. Och vad kan det bli? Kan det bli 23.49, den här gula mantan som är på väg upp mot publiken? Publiken börjar 73.74 och kan han ta Lennart nu på slutet? Ja, då ska han hålla slutet. Här kan vi få en match på Lennart då. Fjärn. Får mycket fint och det är böj och så kommer han upp emot en bit. Backen också. Och då så har han ju en tid att matcha. Vi vet att det är någonting som har gjort. Men inte så att han tappar allt för mycket. Passerat in. Och då med Volvon som de åker i har de passerat Torén. Kommer upp mot publiken börjar på resan. Böj blir 18 och där är på väg förbi Torén, den här GT1. Och kör mycket, mycket brett och åker för brett. En ledning klappas i den här och åker brett. Klappar vi lite grann också i den här böjen. Vi vet att han måste kommer upp emot publiken och det hörs nästan inte när han kommer. Kopplingen för att få fäste. Och det här bör bli. Och sen på väg upp mot publikböjen. Det är inte så mycket tid på fäste under hjulna hela vägen. 65 skriver vi. 23.65 för Micke. När han är på väg upp mot publiken böjen med sin blågula golv. Ja, det är bra kurva förbi publiken. Och här är
en liten del av tiden din här nu. Ändå, Jöns Jonsson är fortfarande i ledningen så här långt. Men Peter Lindblom kan ta ifrån honom det. Vi vet ju att Jöns Jonsson måste vi korrigera det till. Och Sverker är på väg upp, passerar Torén där nere. På väg upp mot publiken och till mycket press. Han har alltså 22,87. Benny Persson leder så här långt upp. Så kommer han upp emot publikböjen. Nu vill vi se om du kan komma in på som har snabbaste mellantiden så här långt. Nu är han på väg när du hör igen. Backe hela tiden. Mycket bättre passering här uppe vid publiken än vad Benny hade. Och det här var på en bra och så kommer de upp mot Torénböjen. På väg upp förbi Torén. Kommer upp mot publikenböjen och åker våldsamt. Torén åker mycket, mycket friskt igen och publiken med åker friskt. Mycket tid där för Peter. Ville lite allt för mycket. Lärsar på väg upp mot Torén. Åker mycket lågviktat som du hör. Han stannar inte, men det här är en bra tid som det ser ut. Och så åker Skicka mycket, mycket snart in i Torén. Och Peter Skålhållen, Peter Ågren kan man säga. Kommer upp förbi Torén. Skicka hade bättre fart igenom publikenböjen som vi ser om. Skicka åker förbi Torénböjen, åker mycket snyggt igenom, lite brett i utgången kanske. Den är förbi Torénböjen då, med sin Nissan Sunny GSI. Åker mycket brett. Som ni ser. Har varit in i Torénböjen. Ska vi se, det är ju grupp A-villig mot Stenens grupp 1. Snart uppe bland publiken. Åker mycket fint idag, Sune. Och man vill inte straffa Robert i alla fall. Men vad kan vi göra mot nu så har man en tid, 1-2 veckor. Och det är snabbare än förra gången. Alfred pressar sin tid betydligt. Han måste ner på 24 blank någonstans i mellantid. Han har varit ute i 19 sekunder nu. 22, 23, 24. Någon 8 kanske. Det är på någonstans på 28, 27 sekunder någonstans. Var ute i 25 nu, 26. 27, 28. Ja, det är alla fall 29-31 den här gången. Så kommer Grönna förbi Torén. Han har varit ute i 20 sekunder nu. Tar in spåret mellan 25 den här gången. 24, 42, det tyder på tid omkring 59 sekunder för att passa där nere. Är på väg upp mot mellantiden. Så har han bättre 25-27 som han hade förut. Och 9 någonting. Så vi ser då.
Han har totalt 57-74 två sträckor. Lassens mellantid var 24.08. 24.08 ska vi sikta på de sträckor. Han var ute i 20 nu. 21, 22. Mellantiden har varit ute 23 sekunder. Och 87. Han går upp i täten igen. Så titta. Han har varit ute i 17 sekunder nu. Ska in han som under 24. Mellantid förra gången på 28.77 och en totaltid då i backen på 1.05.89. Och nu är Evert Larsson igång med sin tvåtaktare. Han har varit ute i 25 sekunder nu. Där visar sig nere på väg upp mot mellantiden. Två sekunder har de varit ute. Under 27 här i stopp. Det är 27.91. Det är lite sämre än 27.79, den bästa förra gången. Och nu har man varit ute i 23 sekunder. Det är ungefär lika bra som förra gången. Alla de har ute i 25. Det här var ju lite sämre då. De har ute i 26 sekunder. Det är 26.84. Men lite snabbare då. Nu har passerat mellan tiden. Men det är 26.48. Och så kommer vår mellantid förra gången. Och vad kan du prestera nu då? Då har varit ute i 20 sekunder nu. Och är på väg mot mellantiden. 22, 23, 24. Anders Hansson i C ligger faktiskt före Fredrik. Och då är det Reiko då som får mellantid. Han hade 26.61 förra gången. Det är lite för dåligt där. Vi ska se vad man kan göra den här gången. 23, 24, 25, 26, 27. Jajamän, det är hela 600 delar bättre nu för Dino. Och han var uppe i backen i 20 sekunder. Och han ska in under 24.35 på mellantiden. Han var ute i 23, 24, 25, 26. Första skedet. Han har varit ute i 22 sekunder nu. 23. Delar. 24.06 och det är ju helt så bra mellantid. Han hade slutit på 59.52 då. Vad kan det bli nu då för mellantid? Man är på väg upp mot 5 och har ute i 22 sekunder. Om man kan göra en
Bra mellantid. Under 24.64 ska vi ha in dig. 4. Så den gången. Då är man hela halvsekunden snabbare. Vad gör man nu? Man har passerat garaget. Är på väg upp mot mellantiden. Som har 23.63 nu. Du måste ändra mellan tid. 23. 24. Är det 0-2? Nej, 24.53 har han tappat. 23 ska vi titta på. Han har inte stått av den lite grann. Han var ute i 23. 24. 23.43 tror jag. Jag minns förra gången. 24.68 hade man förra gången. Ska vi titta på 20 sekunder har det varit nu. 23.23 bättre i alla fall och passerar mellan tiden alldeles strax. 23, 24, 25 och 11 får man. Och då har man tappat då. Och han står under 23 och 27, 23, 23 till och med. 22, 23. I backen 57 och 53. Och alla 53 och 53 har han alltså. Han har passerat garaget där nere och är på väg upp mot mellantiden. Förra gången 55, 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
alltså nästa sekund kunna klämmas in i täten här nu. Sverker Lundgren alltså som hade mellantid på 23.71 kommer upp mot den nu igen. Och det är bäst tappa vi sen då förbi och sen vinner in möjen. Jag har inte haft 23.10 mellan. Och här blir det bäst en bättre. Och då ska vi se att det är mellantid. Vi jämför med Benny Persson då som hade 23.8 sekunder då. Han har varit ute 20 nu. 21, 22, 23, 24, 25. 11 nu och passerat garaget där nere. Elke Backman hade 21.94. Han har varit 22, 21. Han hade en sluttid där uppe på 56.77 och då hoppas vi att han kan göra lite åt det också. Och nu är det på höger. Den här bilen, han på väg upp i backen, hade en sluttid på 57.79. Från 68 och då tog han med ledningen i backen före både Kurre Aspel och Lahog. Och nu ska vi se vad han kan göra igen. Och nu har han har passerat garaget på väg upp mot mellantiden på 61 och då är ju efter skickat den. Då har han där omkring 22 sekunder för att se vad det blir för dig när du åker. 18, 19, 20, 21, 22.17 ska jag säga. 22.17 och det är på väg upp mot mellantiden. Kommer ut i 17, 18, 19, 20, 22. Passerat på ren alldeles strax då. Så kommer sekunder blankt och där nere på Råbe. Erik hade 21. 21 på Erik. 19, 20. Okej, 20 och 62 säger vi det var det. 19, 20, 21, 22. Och för Sune Hörsmark. Så kommer upp förbi Korenböjen. Vilken då ska vi se vad han kan få för sluttid. Han hade alltså 1.08.26 som bästa tid. Man kan vara under 1.10 då i alla fall som han hade som första åk. Jag vill se om vi kan få in honom på omkring 58 sekunder då. Det är som mellantiden. Man ska förvindra för kvarten nu. Och det blir inte bra det. Han hade sett förra gången. Och nu ska vi se om han... Det går väl betydligt sämre. 59.16 kommer säkert att få sig som bästa tid. Det är 50 sekunder nu. Passerade där uppe vid Krav, han hade 24.68 som mellantid den här gången, det är sämre ungefär en sekund. Han har 58-59 sekunder och i mål på vägen. Och han på väg upp mot Fisekurvan då.
fram till målgång och då han var ute. Och det här blir en väldigt tid. Ingen åker väldigt försiktigt in och får bra drag ut ur kurvan då. Han bästa tiden var 1.05.03 som han hade i första åket. Hört att Bosse har rullat i den kurvan. Bosse och Gunnar alltså som snurrade framför Torrenshuset. Och då har man hört det ibland. 1.04.09 ska vi se om han klarar sig under då. Han har varit ute. Ska vi in dig under 1.01.23 helst då. Det ser ut att få lite sämre i vägen. Ska vi se då om han kommer komma ner åtminstone under 1.05 då. 1.03.49. Han har varit ute i 56 sekunder. Och då bör det bli tid omkring 1.01 den här gången också. Han ligger under till och med. Tycker det gick bra här uppe förbi publiken. Han tar ut lite grann men tror jag inte tappar så mycket tid. Ska in under 59.09. 58 någonting här. 53, 54. Ska vi se om det kan komma ner på omkring minuter till också. Lite grann där uppe. Förbi publiken och då kan vi väl hamna omkring minuten igen då. Om man håller in en på här nu. Det hördes det nästan som man fick. Går mycket snål. Ja, på bra drag i milen upp för backen och det här kommer att bli en tid omkring 58 den här gången också. Ska vi se sen vad han har för differenser. Ser det att det är ganska normalbilar som står framför de här i originalkuppen. 1.02.77, det kan han inte klara om inte han ökar tempot nu. Ska in alltså på under 58.74. Han har man rätt mejsel igenom den då. Och bra drag upp för backen. Får se om han kommer upp. 34 som man hade igår som bästa tid. Det tyder ju lite grann. Och det här tyder på tid under 58.89. Han håller i inne stenkurvan också nu då. Ut ur kurvan. Och då ska han in under 57. Det bara bättre än igår. Men det tyder på det kan ju bli då omkring 56. 57 sekunder. Var du ute i 50 sekunder nu? För förblir det framför publiken. Man gick nästan ner i diket där med bakdelarna. 100 delar är på väg uppe mot målet nu. Och ska vi se om man kan hamna någonstans vid 1.02 idag också då. Om man dömer efter medeltiden så kommer det att ta renböjen där, men på en bra spår istället upp ibland. Vi publikböjer då upp för backen. Inte att åka under 57.61. Kan inte växla? Jo, där. Och då är det sista växeln då. Kommer upp emot målet och ska vara inne där under 57.42 i första åket. Han hade 56 som bäst igår. Inne i publikböjen. Får växla om. Han tappar lite hastighet där då. Växlar om in till backen. Växlar till 1.01. Eller blir det 1.02. Vi kommer upp till det där. Han har varit på ren och publikböjen. Får bra drag med sin lilla. Ska vi få in honom under 56.07. Han har hållit sig kvar på mitten av vägen. Och bra drag förbi publiken också. 56.08 vet vi att han hade igår.
Och då har tiden fått tid omkring 1.02 då. För Roger Tilsson. Och det dömer efter mellantiden. Och det brukar stängen upp. Skapa för sig. På väg upp mot omkring 57 sekunder där i det här tåget. Hade man en tiondel från till Åsing Nordström. Det är alla som bästa tid igår, men det här kommer bli omkring 56 sekunder. Det här kommer att bli omkring 57 sekunder i också. Era sista kör, här kan vi tider omkring 55 sekunder. Om man håller i förbi Nestén och det gör han, som det har en aning, gick lite hivigt förbi publiken. 50 sekunder och strax över. Han hade ju 54.89 förra gången. Så se vad han kan göra nu då, 53, 54, 55. Nej, det går nog över 57 också. Vi ska se vad det blir. Det går, tappar ju hemskt mycket tid. Det har hänt någonting där uppe. Han åker av, säger man. Han åker av innan mållinjen, strax efter Nässén-kurvan då. Och då ska vi väl kanske få meddelande där uppe. Och det här kommer att bli en tid som är omkring. Vi kan hålla i där uppe bra. Aning kanske förbi publiken här. Det här nu kommer komma in och få en tid under 1.01 den här gången också. Det tyder väl inte på det. Man måste hålla i här nu, Jönta 54 och 66. Och så går man mitt i vägen också förbi publiken och tappar ingenting, utan man har ett bra spår åt förbi publiken och för backen. 55.24 då, man hade igår. Det bör ju vara någonting. Och kurva förbi publiken och det här kan vara en tid omkring 54 sekunder då. Så tappar väl hela ledningen om man har haft någon håll där. Förbi publiken. Och då kan vi väl räkna med att det hamnar. Men når inte riktigt dikeskanten och tappar väl inte fullt så mycket som förra veckan på årsut i alla fall. Han var ute i 40. Aning. Och se då vad det blir i mål. Vad hade vänt ut? 55. Det ska du under. Du måste under 54. Det når inte alls dikeskanten och tappa ingenting. Och det här betyder omkring 53 sekunder igen. Någonstans strax över 53. Vad hade just då? Upp igen med en igen. 53.98 hade han igår. Vad hade just då? 53.14 för Backman, ska vi se om böjen tappar med lite tid där. Det kostar en sladda. Det kan nog gå in under 58.17, ja det bör de väl göra. Det ska vi ha. Böjen och det här blir inte någon kanontid, vi kan jämföra med Backman då. 53.14 kan nog gå in på det. De hade lite grann där, måste vänsterbromsa så han åkte ner mot dikeskanten och tappar väl lite tid. 61 hade han ett spår. Kan han komma in under 55 medan det är diket framför publiken och då har han tappat hela det här. Och då kan ta en bra kurva förbi publiken och så är man på väg upp mot spåret. Han var ute i 50. Och jag vet att du måste in under 53.67. Vänster hela tiden som du avgörande. Kicken också, Sten har preparerat hela natten här nu. Åker. Vi glider ut till aning med baken, men det gör ju ingenting för de här bilskydda bilarna. Omkring 49 sekunder även i det här åket då. Han har varit ut. Kurvan före publiken. Man ska in under 50.
kan vi få ner honom på 52-53 sekunder kanske? Ja, det finns möjligheter för... På väg upp mot mellantiden kan han under 31-31. Ja då, det blir mycket bra tid, 29-42 nu. Och det här är mycket, mycket bättre än igår det. 29 förra gången, 25-40 mellantid. Och nu är Lasse på väg upp mot mellantiden. Han var ute i 20 sekunder nu. 21, 22, 23, 24 och 25. 53, 24-53. Och det här är ungefär som förra heatet. Bäst på 59-10, första heatet, eller andra heatet igår. Så vi ser vad han gör nu då. Han hade en tid omkring 24 sekunder där nere. Han har varit ute i 23 nu, 24 och ja, det blir 24.09, 24.09. Och så får vi se då, gör en bra Torén-kurva. Om vi jämför då med Lennart Olssons tider så hade han ju 24.09 där nere. Vad blir det här då? Ja, det blir omkring de tiderna. Lite sämre kanske, 25.09, det är en hel sekund sämre än Lennart Olsson. 24.53 ska vi ha i minnet då. Och nu har Sverker varit ute 22, 23, 23 och någonting. Så kommer Sverker upp mot Torén-början. Han har varit ute 25 sekunder strax. 25, 20... Vad kan det bli? 27, 33 blir det. Det är sämre än i förra... Hittet. Vi ser vad det här blir för mellantiden. Han var ute 22, 23 och 93. Vi ska se exakt 23 och... Han har varit ute 27 nu, 28. Ja, det blir ungefär 28.57. 28.57 när han kommer upp mot Torén. Det var mellantiden alldeles strax då. 75, 27.75 och så ska vi se han i Torén-böjen. 7.79. Nej, det går ju över 28 sekunder också nu. 28.89 och så kommer man upp mot Torén. Bland tiden igår morse 26.16. Vad får vi nu? Vi får ju över 27. Vi är nästan sekunder sämre. 27.17. 24 sekunder. Mellantiden nu är något sämre. Det är 27.67. Ungefär 23 sekunder. Mellantiden då. 27.47, det är lite sämre det. På väg upp mot Torén-böjen då. 3, 24, 25, 26, 26 och 70. Det är sämre mellantiden än vad man brukar ha det. 26 och 41 där och han befäste sin... Ska vi se, han hade alltså 27.83 nu, det är lite sämre det. 27.83 fortare idag, men det går inte. Det här blir över 27 sekunder, 27.61. Och då är han sämre än Bosse även i det här hitet då. Och det blir sämre nu, 26.27 nästan. 27.08. 27.08 för Bergetorpar, men det går fortfarande mer den här gången. 28.08 ser ut att bli. 28.00. Och då kommer han upp emot Torén-böjen. Men vi får rikta in oss på 25 någonstans nu då. Kanske han var ute 22 nu, 23, 24, 25 och 80, 25 och 55. Korrigerat till 85, 25, 85 och så kommer man förbi 28 i mellantid. Vi kan väl förmoda att det går över 23 nu, 24, 25, de tappar mycket, de har fått 26, 33, 26, 13 ska vi säga. Och nu kommer de upp emot nu, deras bästa mellantid, det var ju idag på förmiddagen där, 24 och 71 då. Men det här blir mera, det blir 25 och 66.
korrigerar sig till. Och sen är de på väg upp mot Torén då. Vi är fyra. Men det blir sämre idag. 26 till någonting. Vi får se vad den stannar på klockan. När man är på väg upp mot Torén så har man mellan tiden 26 och 0. 23, 24. Det går ju över 25. 25 och 49 nu. 25, 49 och det är hela sekunden sämre. Rickard Åsland 25.49. Och nu går det över 25 även här. 25, 57, 25.57. Man har fortfarande känning då. Går mycket snyggt in i tunneln. Mellan tiden omkring 26 sekunder då. Om det stämmer med regnet och så vidare. Ja, det går över 27 också. 28, 29. Jag tror att det har hänt. Ja, 27 och... 29 och 70, och de går inte riktigt bra det här. För Johnny Granberg åker försiktigt här. Det här rör sig om lite längre tid då. 25, 26, 27, 27 och 17. Nu verkar de bli hållare där nere. Bör kunna ta en placering. 23, 24, 25 och 32 ser ut som. Nu kommer Lennart förbi Torén-böjen. Ut i 23 sekunder nu. 24, 25 och 25 ser ut som. 25, 26 korrigerar sig till och så kommer han upp emot Torén då. Går mycket snyggt och fint. Kan det väl vara någonstans vid 27 sekunder nu då eftersom går lite tyngre idag. 25, 26, 27 och ja, det går över på 28. Kommer han upp emot Torén då. Dags. Där är det 20 sekunder. 21, 22, 23, 24 och 96. 96 24, 96 skriver vi. Och hur ser det ut nu då? Så kan vi påminna om att vi hade ju Anders Jonsson där, men han fick ju bryta upp. Och här har vi en mellantid på 26.89 för Roger Silström. Tungt nu. Han hade ju nästan 2 sekunder till godo på Björk efter 4 sträckor. Hur han nu åkte då i klubbetet. Men här går det sakta. Han har ett stycke fram till mellantiden. 27.82. Det är mycket rätt. Det ser ut som det har hänt någonting, men det, han får 29.91. Och det är ju hemskt, hemskt tungt där nere nu. Då har man möjlighet att avancera också. Går det nu? 25-28. Mm. 23-54. Man har en sätt. Vad blir det nu då? 25-88. Ni ser att det är 2 sekunder. 2 sekunder till godo på Joakim Nordström efter 4 sträckor. Och här blir det ju 25-26, men det är bra det ändå. Man har inte tappat 2 hela sekunder i alla fall. Han har en toppentid här i backen, 23-10 som mellantid. Men nu blir det 23-93, han har tappat ungefär 80 hundradelar. Och de andra tappar ju ett par sekunder, så det är 18 sekunder nu. 20, 21, 22, 23, ja det går ju över 24 också. Det var inte bra det. 54 och 53. Och då går inte det här riktigt. Och Len 43 med den här lilla Suzuki'n. Och 26, 22 i mellantid. Och nu går 25, 97. Och det är ju alltså ändå bättre det. 25, 97 ska vi komma ihåg. Och så är listan här. 22, ja det är strax vid 20. 24 och 3. Han har tappat de här 2 sekunderna. Men det går fort in förbi Torén. Han har varit ute 21 nu, 22, 23, 24, 24 och 80. Sätter tiden på där, mellantiden. Han ska ju knapra in ungefär en sekund på Janne Hellgren. Då. Sekunder då, för att inte tappa allt för mycket. Men det räcker inte. 50 blir det nu, och då har han tappat ungefär 1,5 sekund han har fått. Ska vi se om han klarar det. Vi vet att det är 1,5 sekund. Han får inte vara mer än 24,95 nu. Han är sämre, men det, då
måste han tappa ungefär en sekund till om Peter Lindblom ska ta honom i slutet. Han har en bästa tid här på 54:34 ifrån går på eftermiddagen. Han ska ju kunna... Jöns Jonsson gjorde en miss. Så har man en topptid i alla fall idag. Fast det är lite surare och blötare nu. Man har varit ute i 20 sekunder nu på väg upp mot mellantiden. 22, 23, jajamän! 23 och 83. Och så kommer Backman 84 och 20 som bästa tid här i backen idag. Han hade tidigare igår gjort en nästan identisk tid, lite bättre då, 53-98. Och då låg tiden på 24. Nu är det lite sämre tiden, 24 och 78, 96. Och då hade man också en sluttid på 56-97. Och då vill vi ha in dem under 26 sekunder och det får vi 26-16. Och då har man inte tappat lika mycket som de andra, ungefär som förut. Vad kan han få nu då? Vi jämför tiden med Peter Lindblom då, 24.50. 24.50, vad får Peter Ågren och han får 23.64. Och det är bra det, 23.64 då har han inte åkt av där borta i kluk. Nu har Kurt starta, har fått med det är jättebra det, 23.58. Kurt Appelqvist och passerar garaget där nere på väg upp mot mellantiden. Har varit ute i 20 sekunder nu, 24 och 18, ja, och kommer han upp mot Torreböjen. 23, 24, ja, det är under 25, 24, 46 kan vi notera, och så kommer de upp förbi Torren då, då gör du det bra. Det har gått 20 sekunder strax. Där är det 20, 21, ja, 21 och 90 ser det ut som det. 21 och 90, ja, och så ska vi se Torrenböjen förra gången. Nu har han varit ute i 18, 19, 20, ja, det blir över 21, 21, 68, och det är ner till 17 då. 21, 90 hade Stene, senare mellantiden alldeles strax på 23 och 66 ungefär. 23, 26 och det är bra mellantiden då det. Så kommer han upp emot.